Nu är Aktuellt slut för idag. Vi lämnar till AIK. Idag kom Volvo med sin 9 månaders rapport som blev en besvikelse. Börskursen föll med 4%. Trevlig kväll. Sveriges Television, en pålitlig nyhetsförmedlare. Lokalnytt från din vardag i regionala sändningar över hela landet. Inrikes- och utrikesbevakning med senaste nytt i båda kanalerna. Aktuellt, Rapport, Regionalt. Din värld och din vardag i Sveriges Television. Ikväll är det dags för S som i sport, självförsvar och slagsmål. Sportredaktionens unga magasin ser ni om en kvart klockan 22. Nu Sportnytt. Dryga böter och dessutom ingen publik på Djurgårdens två första allsvenska hemmamatcher i vår. En svensk är på väg att bli fotbollsvärldens mäktigaste ledare. Mycket fotboll i kvällens Sportnytt. Sportnytt onsdag är slut, men sitt gärna kvar och se S från TV-sporten ikväll om kampsporter. I grannkanalen TV2, där blir det om cirka 17 sekunder regionala nyheter. Och här i ettan är det alltså strax dags för TV-sportens kraftfulla ungdomsmagasin S. Efter en titt på hur vår torsdagkväll ser ut. Imorgon möter Arboga och Vasagymnasiet Skånelaget från Ängelholms gymnasieskola i testbild imorgon klockan 19. Dagarna blir långa, det blir... Vad gör de arbetslösa egentligen om dagarna? Offside imorgon 19.30. Vad är det du vill veta? Ska vi börja med kaffet? Rederiet klockan 20. Följ med till maktens boningar i KG Jonssons dokumentär klockan 22. Och 22.50 ett originalverk av den finlandssvenske koreografen och dansaren Kenneth Kvarnström. Sibelius femte symfoni avslutar morgondagen här i kanal 1. Det finns inga röstvakter längre i skolan. Det kommer en liten sexåring och ska besöka den stora skolan. Nej, ska jag sammanfatta här nu på en minut? Budo. Varför budo? Ja, varför inte? Kanal 1 lördag.
Ja. Vad skrattar Ingela åt den här veckan? Titta på Ett sånt liv lördag 21.05, kanal 1 förstås. Som ni säkert vet så fyller filmen 100 år i år, och med anledning av detta visar vi här i kanal 1 en dokumentärserie om D.W. Griffith som var pionjär under stumfilmstiden i början av seklet. Nu har vi kommit fram till den tredje och sista delen där vi möter denne filmkonstens fader när hans karriär slutligen började gå utför.